Och Per Skoglund är här och han har förlorat sig i minnen kring Legolas, en väldigt berömd travest. Men sanningen är ju den att du var inte ens född när han hade sin storhetstid. Ja, född var jag. Jo, det var jag. 81. Jo, det var jag född. Jo, det var jag. Men jag fick ju aldrig uppleva Legolas. Jag ska börja så här till er där hemma. Det här förresten, det är Anders Malmrot. Han jobbar ju tillsammans med mig i V75 direkt. Det här är hans tröja som han köpte på Dannero travbana 1983, tryckt med Legolas. Det är en liten bit av historien där. Och jag kan säga till er där hemma då, som inte följer trav varje gång. Jag gjorde en liten gallup här inne bara. Men har ni koll på Legolas hästen? Helt plötsligt förvandlas hela Nyhetsmorgonstudion till supertravkunniga människor. Hur kan det vara så? Jo, därför att det finns några såna här hästar som har betytt mer för travet in i folkhemmet än andra. Legolas och Thomas Nilsson är ju självklart en av dem. Här är Carola till exempel också. Ja, gulligt. Tillsammans med Legolas. Sen finns det ju hästar som Ego Boy. Han var väl kanske den första som sprang in i folkhemmet. Liksom. Järvsöfax, Ina Scott. Ina Scott och Victor Tilly, ja. Men du har det någonstans. Det är sportnytt. Ja, men och Legolas var ju den hästen som alltid vann. Han tog ju 19 raka segrar. Och idag, när det är V75 på Åbytravet, så hedrar vi Legolas och kör Legolas minne. Och vi kommer ju att snacka mycket om Legolas också. Bara det är en anledning till att kolla på V75 direkt. Ja, vad spännande. Och din kompis Matteus, då, vad har han hittat på? Jag börjar bli lite längtad till det här. På lördagarna. Han har mött en kille som är synonym med just Åbytravet i Mölndal. Han har varit där väldigt, väldigt länge. Han är oerhört initierad. Han är på en nivå långt över mig, och då förstår ni. Han ger tips, tankar, funderingar och älskar trav. Och Matteus mötte honom i somras. Han heter Sören Englund. Varsågod. Jag ska träffa ett travets orakel, så för mig kan det faktiskt inte bli bättre. Hatten av för tipsexpert Sören Englund. Har du någon vinnare ikväll till Åby? Ja, det får vi försöka hitta någon. Du har varit fascinerad av travsporten sedan du var 10 år. Men vad var det som gjorde att du fastnade för det och att du blev så extremt intresserad? Det var ju när min far kom hem från Göteborg. Han hade med sig en bunt travprogram hem och gav mig. Och du vet, jag såg alla siffrorna. Jag blev ju helt frälst på hästarna, herregud. Så jag förde hur mycket statistik på det som helst efter några år där sen. Det bara blev mer och mer och mer och mer. Och nu står vi där vi står idag. Ja, här var det mycket, Sören. Ja, det är en del samlat. Vad har du här? Ja, det är travronden sen i princip 1959. Och pärmarna är något speciellt. Vad betyder pärmarna, Sören? Ja, det går nog inte att värdesätta något så värst mycket högre. Jag menar, det är ju en del av mig helt enkelt. Ja, det är ju, man kan nästan säga dagböcker från Åby, vad som har hänt på träning där ute genom alla år. Det är ju varenda träningspass som i alla fall jag har noterat under tiden jag har suttit där. Det står ju vilken häst det är. Vem det är som har kört, vilken tid han har gått. Och det som är unikt med det är ju att ingen här går ju med vojlock på sig på träningen. De går ju helt nakna. Och då säger en del, hur kan du känna igen en häst? Det måste vara omöjligt. Och då säger jag, hur kan jag veta att du är du? Du ser ju helt annorlunda ut än någon annan. Det är ju inte konstigare. Man får inte spärra sig vid det. Att det är en häst, de ser likadan ut, de har 4 ben och springer åt ett håll. Jag tror till och med att jag kan känna igen en hel del hästar i siluett. Har du något fräckare att gå på? Ja, det är ju din Dokondio. Hörde du att han skulle gå med jänkavagn? Jag var ju inte jätteoptimistisk på den innan, men jänkavagn, då har jag några som andra häst. Jag vill ju att mina siffror ska gå ihop någonstans, att de ska stämma. Ah, vind då. Ja, perfekt. Och det gör de ju uppenbarligen ganska bra. Ja, det var första gången i bike. Ja, det var jättebra. Det var riktigt bra. Och Jeppe Sappa i sista sväng. Ja, det var strålande bra. Ja, det var dagens prestation.
Alltså hade morsan fått verkligen sina drömmar igenom, då hade jag varit präst. Men sen när hon märkte att det måste vara omöjligt, det är det han inte intresserad av, så var hon nöjd när jag sa att jag ville gärna bli mattelärare. Och det var ju därför jag flyttade till Göteborg. Du, får fråga dig, vad känner du när du står här? Du har ju stått här i 50 år. Vad känner du när du står här och tittar på loppet? Ja, men det är härligt när ett lopp ska gå. Det är roligt. Alltså, det finns alltid förväntningar åt något håll. Och man hoppas ju alltid att man ska se en bra prestation som kanske till och med är oväntad. Har du någon gång känt att du har ångrat ditt yrkesval? Jag skrattar åt en sån fråga. Jag visste när jag åkte till Göteborg den där gången i augusti att jag kommer att hamna på Åby, för jag älskar ju det här med travet. Ja, den sträcker ut fint. Ja, nu får vi hoppas här, Sören. Den sträcker ut fint. Det känns nästan som den kommer att vinna. Så bra är den nog. Yeah! Så ska det se ut. Du satte den 16 också. Ja. Goa gubbar. Och dessutom har han alltid lite finurliga uttryck. Och du vet vad jag tycker om människor som älskar att pilla lite med ord sådär. Ja. Och kanske hitta på du egna kanske uttryck. Är lite så själv också. Ibland kanske. Ja. Du, hörde, jag måste säga en sak till. Hörde, det var inte meningen att säga så. Men det är lite speciellt idag. Vi börjar i TV12 idag. 14.30 som vanligt. Sänder där fram till klockan 17. Sen går vi in i TV4 redan då och sänder hela vägen fram till 19. Bara så att ni inte missar någonting här. Så fyran på där vid 17 snåret ungefär. Vill du se mig rad? Ja. Tre spikar. Nu lyssnar man ju väldigt uppmärksamt nu för tiden. Sen 1,4 miljoner. Ja, visst. Ja, just det. Två säkra spikar. Västerbo on the news. Cash. Brodda. Bara namnet gör att man tror att man ska vinna pengar. Och sen en skräll i femte avdelningen. Verrozzo. Och här har vi inte Verrozzo, men någonting annat fantastiskt. Men är det någon som är hungrig? Ja.